Nej, det där får fan räcka. Så kolla det här. Det är bara slime och äckel. Hej och välkomna tillbaka till Skäggfobi. Idag är det onsdag den 31 oktober och det räknas väl som Halloween antar jag. Så därför ska jag skära en pumpa idag. Jag var på ICA nyss och det fanns en kvar så den köpte jag. Den är också rätt stor så jag hoppas att det här funkar. Jag har ingen design jag ska göra utan jag tänker bara, jag kör och ser hur det blir. Sen ska jag faktiskt klä ut mig. Och några av er vet redan vad jag ska vara eftersom jag har berättat det på Jaws Dank och SAR TV's livestreams. Men vi börjar att skära ut den här pumpan. Jag har en pumpa, jag har en liten kniv, en lite större kniv, en stor kniv och jag har en plastsked så jag kan gröpa ur den här. Jag ska se vilken sida jag ska köra på, men här blir nog bra. Jag gjorde det förra året på min engelska kanal och det var första gången jag någonsin skar en pumpa. Nu har jag typ glömt bort hur jag gjorde så att det här kanske blir helt fel. Jag tror faktiskt att jag skär för ett litet hål här uppe. Det får gå ändå. Har du skurit pumpa förut? Lämna en kommentar och berätta hur det gick. Man måste vara jäkligt försiktig här så man inte skär sig. Plus att jag har en katt som springer omkring här så jag vill ju inte att hon ska hoppa upp här heller. Går du klä ut dig på Halloween förresten? Eller har du redan gjort det? Det är lite olika där i Sverige hur man firar. Många firade förra helgen som var med att festa eller gå på maskerader eller vad det nu var. Medans många väntar till helgen som kommer, alltså första helgen i november. Och det spelar väl egentligen ingen roll när man firar. För att, alltså jag... det funkar. Jag hade ju velat att det skulle vara Halloween året om för jag älskar att klä ut. Skära bort allt äckel här. Så. Och så ska vi försöka inte stöka ner så mycket det bara går. Nu ska vi gröpa ur hjärnan eller innanmätet på den här pumpan. Alltså, det är ganska äckligt inne i en pumpa, jag vet inte om ni har sett det. Kolla! Så det är bara massa frön och strängar av fruktkött. Skitsamma, vi snabbspolar när jag gör det här så slipper ni se det här. Sådär, nu ska vi tömma ur innanmätet på den här. Det är så äckligt. Jag försöker inte tappa. Fan vad slimigt. Ja, det där blir bra. Det är fortfarande väldigt mycket frön och slime kvar här inne. Men det kanske inte gör någonting. För den här ska ju faktiskt förstöras sen. Och jag vet inte, jag kommer klä ut mig och så kommer jag gå ut och ta lite bilder med den här pumpan och rökgranater, så stanna kvar och titta. Det där får fan räcka, så kolla det här. Det är bara slime och äckel. Nu ska vi se, jag är skitkladdig överallt men vi testar ändå. Alltså jag vet inte vad jag ska göra, jag bara kör. Det är inte så viktigt om det blir bra faktiskt. Kolla! Första ögat är klart. Pop. Perfekt. Nu ska jag bara försöka göra ett likadant någon annanstans här. Och så ska jag inte skära mig. Fan, det är läskigt här. Gör ni det här själva, var försiktiga för man måste använda rätt vassa knivar och det kommer göra ont om man skär sig. Jag lovar. Om det inte blir som jag berättade om i min förra video där jag skar upp knät och det kändes ingenting. Jag lämnar en länk här uppe, så kan ni kolla på den. Nu var öga nummer två klar. Perfekt! Ja, kanske blir bra. Nu ska vi se. Fan, gör man en mun? Det blir säkert bra. Okej, jag har gjort väldigt vassa tänder här. Som sagt, lämna en kommentar och berätta om ni har skurit någon pumpa i år. Jag har lämnat länkar till min Instagram och Facebook och Twitter här nedanför, så vill ni följa mig på andra sociala medier, kolla in dem också. Det är så slimigt. Åh jävlar, jag höll på att hugga mig. Stoppa inte in händerna i pumpan medan ni skär.
Så! Jäklar! Det funkar! Ska vi trycka ut ögat där. Och ögat där. Och inte slänga ner på golvet. Då ska vi tömma ut alla de delarna. Slafsar av sig. Så här vart den. Det vart ändå rätt bra med tanke på att jag inte hade någon mall eller så. Sen har jag faktiskt ljus här. Ska vi se om vi kan släcka den här lampan. Alltså, helt okej för att vara omallat och helt oplanerat. Ska vi få dit huvudet också. Vad tycker ni? Lämna en kommentar. Gillar ni den här pumpan? Lämna en kommentar och berätta. Fan, jag tyckte det här varit skitbra för att vara första gången. Men jag vet inte, jag kanske suger. Jag kanske tycker för mycket om mig själv. Men som sagt, lämna en kommentar. Jag vill jättegärna höra vad ni tycker. Nu blåser vi ut den där. Oj, vi måste tända den där igen. Nu ska faktiskt min kära fästmö, hon ska sminka mig som, jag vet inte än, någonting. Och sen ska jag klä på mig min utstyrsel och sen ska vi gå ut och fota och filma lite. Så nu kör vi. Nu är det alltså dags för sminkningen. Jag kommer snabbspola den här så slipper ni titta på hela förloppet, men vi kör. Okej, nu är vi alltså på stället där vi ska fota. Jag tror inte du vet riktigt var jag ska vara än, men kolla på det här. Det är ganska fult och jag varnar känsliga tittare. Okej, så här ser då pumpan ut efter rökgranaterna. Den ser faktiskt lite coolare ut nu. Och så här ser det ut inuti. Den röker fortfarande lite grann. Det där var ju blålila färg. Tidigare hade vi röd. Men ja, som ni ser, det är ju sjukt bränt där inne. Eller om det är färg, jag vet inte. Men pumpan ser i alla fall ball ut. Ja, så det där var alltså min Pippi Skäggstrump kostym och fotoshoot här i skogen. Jag hoppas att ni gillar den här, både videon och min utstyrsel. Vi ska åka hem och redigera allt det här och lämna gärna en kommentar om ni gillar det här. Och jag skulle bli jätteglad om ni ville prenumerera och klicka på den lilla klockan så får ni notifikationer när jag laddar upp nästa gång. Tack så jättemycket och vi ses i nästa video. Hej då! Kan inte du klä dig så här varje dag? Jag är klädd så här varje dag.